Du vet vad det är för gala? Det jag vet är att det finns en människa där inne som jag ska sälja åt till. Ja, rent tekniskt är det ju svenska staten som är säljare. Och vi som rent tekniskt sköter själva försäljningen. Men det är jag som ambassadör som säljer någonting ännu mycket större. Oss, Sverige. Sanchez, great seeing you again. I suppose it has nothing to do with the jet planes we are buying. No, I'm just here for the cancer. Det var en liten affär värd 27 miljarder, men du beter dig som att vi säljer jultidningar. Mr. President, I'm Thomas Ovander, the new ambassador in Washington. Vi gör allt för att flygplanskontraktet ska gå till Sverige. Om jag alltså menar absolut ingenting. Alltså oetiskt.